Idag är jag jätteglad över att få presentera en bok. Känns som rör som jag har skrivit inom ramen för Funktionsrikas växarbete. Men nu hoppas jag verkligen att det ska få vara en resurs i ensam framtid. Och väldigt roligt för mig är det här tillbaka. Så det var en gemensam framtidslocka. Den är det första gången den finns på en bok och ett tryckt material. I det här formatet. Det är jag väldigt stolt och glad över. Jag är glad över att jag kan vara del i detta. Ja, för att se en spännande framtid. Boken är skriven här för att försöka hjälpa oss alla som delar i den här samlingen att samtala om hur vi blir öppna för nya människor. Vi hittar ett sätt att hantera gudstjänsten i den tid som är vår och i det samhälle som är vårt. Vi försöker också fokusera några frågor som ibland är lite jobbiga, till exempel musik. Vad tycker vi om musik? Och jag vet att det ibland blir konflikter med musik. Jag har försökt att skriva lite introduktioner som gör att man kan hjälpas åt att tänka inte bara konflikter utan att tänka att det här är något som är tillsammans. Vad köper man den? Man köper den här boken, Bummer som skriver musik. Antingen i butiken, i Stockholm. Eller så köper man den via deras hemsida.